Hej kära målarvänner! Anja här från Shine Through Art. Glad fredag! Så här. Temat på den här liven idag ska handla om hur vi inspireras av andra konstnärer. Samtida och sådana som har liksom varit mästare under långa perioder och hyllats genom konsthistorien. Så här är det också att vi som jobbar med intuitivt måleri får ju höra och lära oss att det är inuti oss själva som vi ska hämta inspirationen och vi ska hitta motivationen till att skapa. Och jag säger ja och amen till det fullt ut, verkligen. Vi börjar med att hitta liksom skaparglädjen inifrån, impulserna, förtjusningen, det lilla liksom skaparbarnet så att säga, konstnärsbarnet som man brukar kalla det, där inne har en längtan efter att uttrycka sig. Super, super viktigt. Men så kommer perioder där vi faktiskt också längtar efter impulser utifrån. Vi vill se hur andra har gjort. Ja, man har liksom hållit på med någonting här, men okay, någon annan har gjort något liknande, hur gjorde de? Och så kan jag få liksom mer vatten på den kvarnen, mer verktyg, mer liksom öppningar till olika. Så, ja, men jag vill jobba med mörker. Hur gör de där att jobba med mörker? Ja, men så här kan man göra. Och så plötsligt så har jag liksom en hel uppsjö av impulser och inspiration för mitt mörkermåleri. Till exempel. Och då, varför mörkret nu kom, men alltså dunkelt tänker jag mig. Så kan det vara så här att vi kanske känner, men hur ska jag då som egentligen ska måla inifrån och känna in det här? Liksom, hur ska jag kunna gifta det med att faktiskt hämta inspiration utifrån? Och jag vill säga, det går i vågor. Ena stunden så är du total less på det du har inuti och bara längtar efter att få inspiration utifrån. Och du vill lära dig mer och bli inspirerad och, liksom, och se hur andra gör och skjutsas med i deras fart. Eller så vill du liksom inte ha något med det att göra och så kanske du går in i dig själv i någon form av retreat, liksom, bara mitt måleri och jag vill utforska vad som kommer där och gå djupare och djupare. Och bägge är totalt rätt och ofta så är de kanske inte fullt så extrema utan det är faktiskt, vi går in och ut i det här, till och med under samma målarpass kan det vara så här, nu ska jag göra det här, men vänta, jag skulle vilja se hur någon annan har gjort det och så kan jag ta med mig det. Faran bara ibland, i alla fall för mig, är att när jag går ut och tittar på vad alla andra har skapat så här, oj, gud vad bra alla andra är, jag kommer aldrig kunna nå den här nivån, herregud, det här är liksom, jag ska nog sluta måla och vår inre kritiker går igång, liksom, får något att ta tag i och sen är det jättesvårt för oss att komma tillbaka till vårt eget måleri. Men det finns ju andra sätt att liksom ta sig an det här med inspiration från andra. Och jag har sedan, jag tror 3 år tillbaka, gjort ett löfte till mig själv att 1 eller 2 gånger om året så ska jag beställa böcker, fysiska böcker som jag liksom har om andra konstnärer. Så här ser ni bakom mig min senaste leverans som kom för några veckor sedan. Där jag helt enkelt har gått in i och bara, jag vill lära mig. Det handlar kanske inte så mycket som att lära mig att läsa på. För det är inte den intellektuella stimulansen jag vill åt. Utan jag vill ha den visuella. Jag vill liksom, vill matas med färg. Jag vill dricka former. Jag vill liksom bara bada i uttryck som är, vissa är så udda från hur jag själv skulle uttrycka mig. Och andra är helt i linje med vad jag längtar efter och så bara bli utsatt för det här och ha det liksom hemma och titta på och här i ateljén och kunna vara, för inte ha en skärm utan ha det här fysiska. Så för mig har det varit en jättegrej att ha böcker just. Så här då liksom från senaste batchen, senaste försändelsen av mina beställningar så har jag liksom fått med mig Monet och Turner och det är O'Keefe och Miró och Chagall och hela liksom jätteskaran av egentligen mest konstnärer som kanske inte lever idag. För vi kan ju titta både på, liksom, på sociala medier och så finns det ofta konstnärer som lever idag. Men det här jag ville ha de gamla mästarna. Och vad som var spännande med det var jag sa, okej, då tittar jag på alla de här fantastiska konstnärerna och hur de uttrycker sig och vad jag blir förtjust i när jag tittar på deras verk. Och de var ju ofta väldigt signifikanta för sin tid. Liksom. Jag får med mig någonting och hur gör jag då för att förvalta det in i mitt konstnärskap? Inte bli helt så här, det här kommer jag aldrig kunna göra, jag kommer aldrig kunna bli en bra målare. Och så liksom ner i självömkan och offerträsket.
där jag ofta hamnar. För det gör människan liksom. Det gör man titt som tätt. Och det gäller att lyfta upp sig. Så, och då har jag liksom ställt mig frågan, vad kan jag plocka med mig från alla de här mästarna in i mitt måleri idag? Vad kan jag plocka med mig? Och så har jag liksom försökt ta på mig de glasögonen när jag tittar på konstnärers liksom fantastiska verk. Så bara, men vänta, det här förstår jag ju. Det är så här den här personen jobbar. Med penseldragen så här, eller med ljussättningen så här. Och det där kan jag faktiskt anamma. Så jag har gjort en liksom glädjeresa att hela den här våren djupdyka in i liksom gamla mästares måleri. Och jag har gjort några workshops på det här temat. Senast workshopen var faktiskt igår. Måla landskap som Monet. Så. Och då handlar det inte om att kopiera hans landskap, utan vad vi gjorde var att vi liksom kopierade mer sättet som han målade. Motivet är jätte Anja, det är liksom, det är en av mina dungar och jag har målat såna dungar tusentals gånger. Men sättet som dungen blev målad på är annorlunda. Så det är liksom, det är det här monereska uttrycket som jag ville utforska. Okej, okay. Och sen så kommer vi också jobba med Turner. Turner, då gjorde jag, får jag vända mig om här, en liten studie mer i liksom hur han jobbar med ljuset och penselföringen. Jättespännande teknik som jag har liksom känt att, vad härligt, det här vill jag utforska mera i mitt eget måleri. Så vad som är häftigt då, att vi har den här inspirationen från andra konstnären, och hur gör jag då om jag vill anamma det som mitt eget? Hur gör jag då? För det finns ju liksom en del av utbildningen, eller det, när jag lär mig, som jag gör att jag kopierar. Jag tittar och jag kopierar. Och liksom, och Turner, han är ju så cool med sitt ljus liksom. Och det är wow, jag blir helt fascinerad. Och hur gör han det här? Hur får han det här dunkla? Får han det skitiga liksom i färgerna som är så här brutna och lite jordiga? Och ändå så lyser allting så här. Det är helt otroligt. Så här. Jag blir jättefascinerad. Och sen så djupdyker jag där och gör min egen tolkning. Alltså en annan konstnär skulle göra en totalt annan tolkning. Men det här är min. Så vad som hände var här att jag fortsatte att göra och skapa helt enkelt lektioner där min tolkning kommer ut och blir en lektion. Så är det så att man skulle vilja ha den här Monet-lektionen och lära sig måla landskap som Monet, så finns det en länk kopplat till den här liven så där du kan köpa den. För den finns nu då som inspelning. Men medan det jag egentligen fortsatt vill prata om är ju det här med hur mycket jag får, nu kommer jag dyka ner igen, hur mycket jag får ta med mig in i mitt eget måleri från att ha liksom plockat med mig vissa saker, men kanske, och visst måste jag kopiera ibland, men jag kanske inte kan kopiera med mig allt, om du förstår vad jag menar. Jag kan inte ha det som mitt eget uttryck, för jag måste filtrera det genom mig. Min Anja-versionen av någonting. Jag måste komma igenom en virvelvind, en tornado genom i mitt system, och ut på andra sidan kommer en version som är min och inte den andra konstnärens. Det är liksom lite det som är hemligheten. Så det finns en konstnär som jag är väldigt imponerad av som heter Huntertwasser. Det här är guld, som ni kanske inte kan se texten så bra. Huntertwasser, och han gör jättehärliga, ganska tokiga verk. Och den här lektionen finns bland mina små kurser på hemsidan som heter Surrealistiska ansikten. Som vi då gjorde vi en lektion med honom som bas. Och de surrealistiska ansiktena, inspirerade av Huntertwasser, blev så här. Och som var så, då kan jag känna så här att det här var ju ett jättehäftigt uttryck. Om jag ska gå vidare i att använda det här, då måste jag på något vis, ja, jag kopierar en, två gånger. Jag tittar på hur konstnären har gjort. Jag gör en version som, liksom, det kommer alltid bli min, men jag gör en version som är djupt inspirerad. Kanske till och med liksom direkt kopierad av konstnären. Men sen handlar det ju om att göra det till mitt, som jag sa. Och hur gör jag då? Och jag har hittat ett recept som jag ville bjuda på. Och det, se om du kan liksom ta med dig det här och använda det hos dig. Nämligen det här receptet att du hittar en konstnär vars verk du liksom totalt faller för. Och bara, uttrycket är underbart. Jag vill vara den här konstnären är. Och vi kan ju inte kopiera stilen helt och påstå att det här är vi. Liksom, och ställa ut och sälja. Utan vi måste ju ta igenom det via oss själva. Så det receptet jag skulle vilja ge, se om du tycker om det. Det är att vi gör mellan 5 och 10 målningar av det uttrycket, och för varje målning som vi gör så kommer vi ju liksom
integrera vissa bitar i oss själva och också släppa den andras liksom jättestarka påverkan på oss, för vi kommer bli mer och mer oss själva genom varje målning. Så för att illustrera vad jag håller alltså på med, när jag studerade Turner här om sistens blev jag jättefascinerad, och de här målningarna som jag har här är ju väldigt liksom uttryckligt inspirerade av Turner. Så jag kommer köra liksom en radda sådana. Jag är inne på min fjärde, femte nu. Jag ska göra många till där jag prövar och omprövar och utforskar och hittar mina sätt att hantera temana som jag har hämtat från Turners. Jag pekar hitåt vad jag menar, den här boken ska jag hitta. Turners uttryck, nu får ni bara se framsidan här. Men alltså, hans uttryck finns i mig som en inspiration, som en bas. Men jag tuggar igenom mitt, liksom, min inre drivkraft för skapandet, min längtan efter ljuset, min egen, vad ska jag säga, liksom, min egen färg, smak av mig, färg av mig, ska in i mina målningar och bli mina. Liksom. Så genom den här processen av en 4, 5, 8, 10 stycken målningar i det här, så kommer det vaskas fram en Anja-version av Turners måleri. Jag vill lova att det är så. Och då kommer det inte vara, då kommer man kanske kommer se influenser, men det kommer vara som en egen, min version. Så för vad jag egentligen också vill nämna här, att tyvärr så är det så att jag ser ganska mycket folk i gemenskapen i måleriet som kanske har gått lektioner för mig, gjort en övning och sen så ställer ut kanske konstverket och säger att liksom, det här är ju mitt liksom. Ja, du kanske har gjort det, men var kommer övningen ifrån? Vad har du fått impulsen ifrån? Om du bara har liksom rakt av gjort övningen då, kopierat någonting som jag har visat och sen så ställer ut det, då är det ju faktiskt en, vad ska man säga, då är det inte ditt uttryck, och det kan bli lite så här, jag blir lite ledsen när jag ser det, att det inte ens finns en referens då till att det blir kopplat till kanske mitt uttryck eller så här, min lektion eller vad det kan tänkas vara. Så där vill jag liksom säga, var väldigt varsam. Till exempel den här 100 vassermålningen, jag skulle inte ställa ut den och säga att den är min, för den är så väldigt väldigt specifikt inspirerad av 100 Wassers uttryck, att jag skulle behöva ta det här uttrycket gånger 5 eller 10 in i att skapa min version av det. Så är du riktigt intresserad av en konstnärs verk, gör då många många verk utan att titta på liksom, i varje tavla, att titta på konstnären, och fortsätt utforska vad det här uttrycket är för dig. Så att jag skulle hitta en Anja-version av 100 Wassers liksom fantastiska galna uttryck, då skulle jag behöva göra många, många fler målningar innan jag skulle kunna säga det här är jag. Så det finns liksom det här med lite copyright-grejen också. Vi kan inte kopiera andras och påstå att det är vårt eget. Och här då fick du precis ett recept som skulle kunna funka, att det här liksom, gör många målningar. Var så pass intresserad att du går på djupet. Det är i alla fall mitt tips, och det är det jag försöker utforska här nu. Vem är Anja inspirerad av Turner? Många varv längre fram kommer det komma någonting som kommer upplevas som mitt, men ändå med en influens därifrån. Så det är lite så jag tänker, och jag har alltså på min hemsida så har jag också lektioner kopplade till Van Gogh, just surrealistiska ansikten har med 100 Wasser att göra, och nu framöver här under våren så kommer det komma, jag tror nästa vi kör i februari kommer vara just Turners ljus. Så vill du vara med mig och måla med det, så håll utkik efter det. Vill du som sagt få med lite moneiska uttryck som vi gjorde i det här landskapet, så finns ju den här lektionen från igår att köpa i efterhand som en inspelning. Så, nu vill jag tacka jättemycket för den här stunden tillsammans och hoppas att fortsätta inspireras av andra konstnärer. Kopiera allt du vill, men var noggrann med att kalla dem för studier, liksom ha dem för dig själv, och sen när du ska liksom visa ut i världen vad du har gjort, låt det då få ha mer av dig i målningarna. Mina studier lämnar inte min ateljé. De är min övning. Gör så du också. Se om du kan liksom hitta ett sätt att vaska fram dig i inspiration från andra konstnärer. För det är vad jag har sett har funkat bäst för mig. Och hoppas andra konstnärer också använder det. Okej, hörni, tusen tack för idag. Och vi ses ju nästa fredag och önskar en underbar helg. Hejdå!